Sverige, Sverige, älskade land. Jag älskar dig inte bara för att dina jordgubbar är de godaste, för att dina ängar och hagar är de finaste, eller för att dina skärgårdar är de vackraste. Jag älskar Sverige för att det är mitt hem. Det är här jag träffat min man. Det är här min son växer upp. Det är helt enkelt min plats på jorden. Vi som lever här, vi formar tillvaron på de grundvalar som vi har fått ärva av våra föräldrar eller av de som bott och levt här före oss. Friheter och rättigheter som många bara kan drömma om tar vi för självklara i vårt land. Men det här, det har vi åstadkommit genom enträget arbete för ett bättre samhälle. Och vi lever i ett land som vi ska vara stolta över.